Hej, idag kommer bara bli en liten så här uppdaterad video. Bla bla bla. Jag filmar med en sån här selfie stick, så. Nu går min pappa här utanför. Alltså, jag vet inte vart jag ska börja den här videon. Jag är så fruktansvärt arg. Jag hatar alla människor. Typ i förrgår var jag på något sjukhus och fick sy min arm. Bara så att ni vet lite så här varför jag inte lagt upp någon video. Och ja, det är därför jag har det här bandaget. Men jag ska ta upp självskadebeteende i någon video, antar jag. Jag är inte manisk just nu, det är därför jag är lite så här tråkig. Alltså, jag orkar inte mer. Jag är så fruktansvärt arg. Jag går inte i skolan just nu. Nej, jag har inte gått i skolan på ett halvår. För seriöst. Alltså skolan. Fuck you. Jag hatar dig. Alltså de som kom på skolan är så jävla korkade så att det inte är sant. Jag vet att mina föräldrar kommer tvinga mig att ta bort den här videon och alla rektorer, för mina lärare har tydligen hittat min YouTube-kanal, såna idioter. Så de vill att jag ska ta bort massa videos där jag berättar om självskadebeteende och sånt. Men nej, alltså jag kommer inte ta bort någonting, det fattar ni väl. Ni som är mina prenumeranter ska väl få lära känna mig på riktigt, så jag kommer aldrig ta bort något. Aldrig ta bort någon av mina videos. Men ni lärare som tittar på den här videon nu, alltså, mind your own business. Okej? Det är liksom min YouTube-kanal. Alltså, nyss så pratade jag med min pappa och han sa att det var förbjudet att lägga upp videos på YouTube om självskadebeteende. Jag bara, va? Vem har skrivit den lagen? Han bara, nej men alltså det är så. Det bara är så, det är ingen som har sagt, men det bara är så. Okej. Så det bara är så. Liksom, what? Han är lite koko. Fast det är ju också så. Har väl gått i hans gener. Alltså jag är bara så himla arg. Jag vill inte att någon ska ta illa upp över den här videon. Men seriöst. Ni som är vuxna där ute. Alltså använd era fucking hjärnor. Använd era hjärnor. Varför finns skolan? Nu är det säkert många som inte håller med mig och tänker sitta och kommentera. Ja men det är för att man ska få jobb. Så att man ska överleva i framtiden. Men liksom, skolan borde för det första vara frivillig. Alltså, man ska inte behöva gå i skolan. Man ska inte tvingas. Det ska inte vara en jävla lag på att man ska gå i skolan. Det är bara helt sinnessjukt. Jag vet inte om jag ska skratta eller gråta åt det. Men att man måste gå i skolan 5 dagar i veckan. Förut var det till och med 6 dagar i veckan. Det är så jävla sjukt. Alltså, åh, jag spyr av det där ordet skolan. Skolan. Det är någonting som har förstört hela mitt liv. Jag skulle aldrig ha mått så här om jag inte hade gått i skolan. Skolan orsakade min panikångest. Skolan orsakade min stress. Skolan orsakade min konstiga hjärna. Alltså mina röster och allting sånt. Att jag ser saker och att jag tror saker och bla bla bla. Och skolan orsakar min depression och min ångest och liksom allt sånt. Ätstörningen, det var på grund av skolan. Alltid på grund av skolan. Det där äckliga ordet. Alltså ni där ute som gillar skolan som tittar på den här videon. Fine, gilla skolan. Jag vet inte vad det är för konstigt med er, men ni får gilla skolan så mycket ni vill. Okej, jag tar tillbaka det där som jag sa om att ni var konstiga, för jag kommer bara få en massa hatkommentarer på det. Så nej, det sa jag inte, glöm det. Så
Så ni som gillar skolan får väl gilla skolan. Jag kan inte stoppa er. Alltså det är väl klart att ni får gilla skolan. Det är ju bara att gå dit. Men därför borde skolan vara frivillig för att det är väldigt, väldigt många som får sitt liv förstört på grund av skolan. Väldigt många blir mobbade. Väldigt många liksom mår dåligt och det är tider att passa och det är stress och det är saker att göra. Man måste liksom passa in socialt. Och allt det där var jättesvårt för mig. Jag har jättesvårt med det sociala. Jag vet inte hur man ska bete sig, men jag jobbar som alla andra. Så det har väl löst sig. Jag vet inte hur man ska vara liksom med vänner och så. Jag är bara lite konstig. Men så gillar skolan så mycket ni vill. Men jag hatar skolan och jag tänker aldrig acceptera att jag måste gå i skolan. För nej, det tänker jag inte göra. Alltså aldrig i livet att jag sätter min fot i en jävla skola igen. Jag har redan slösat, vad är det nu, 7 år på skolan. Liksom skolan tar över hela ens liv. Det är bara så här, skola, skola, skola. Och en sekund helg. Och sen skola, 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 skola. Och lite helg till. Och sen blir det skola igen. Sen är det kanske någon lov som man inte ens märker av. Och sen bara skola. Skola, skola, skola. Usch. Så jag tycker samhället faktiskt borde ta och tänka till lite. När det gäller sånt här. När det gäller liksom, varför är det förbjudet att ladda upp självskadebeteende på YouTube? Alltså jag förstår att om det är förbjudet liksom att ladda upp och visa hur man gör och så. För att man ska inte uppmuntra andra till det. Men det är inte det jag gör. Jag bara berättar om mina egna upplevelser med det. Så jag är bara så himla arg, för jag fattar inte hur samhället kan fungera så här. Samhället är bara liksom en ren stor sophög med skit. För vi kan inte fortsätta så här mycket längre. Alltså länge till. Barn kan inte fortsätta tvingas plågas i skolan 5 dagar i veckan. Det är liksom oacceptabelt. Och så är det en lag dessutom att barn ska gå i skolan. Så vad är det för jävla korkade människor som hittade på det där? Men jag fattar inte. Fattar ingenting varför. Och jag vet att man ska ha jobb. Att skolan ger jobb. Så att man kan tjäna pengar. Men hela samhället går ju ut på att tjäna pengar. Och om man inte vill gå i skolan. Om man inte vill ha ett jobb. Då är det väl ens eget val. Då får man väl ta konsekvenserna. Då har man liksom valt det själv. Alltså, om jag blir liksom vuxen så får jag väl bo med mina föräldrar hela livet eller med någon pojkvän. Jag kommer inte ha någon jobb. Men vet ni vad? Jag bryr mig inte. Jag har inga planer för framtiden. Liksom, det är bara helt sjukt. Ska man slösa hela sitt liv på någonting som bara förstör ens liv. Och sen får man ingen nytta av det. Jag hatar skolan. Men nog om det. Jag har klagat tillräckligt på skolan. Tycker bara att människor ska ta och tänka till lite. Jag vet att jag kommer få jättemycket hatkommentarer för den här videon. Men alltså vet ni vad? Jag bryr mig inte ett skit. Visst, det kan vara kul att höra era åsikter. Men jag står alltid fast vid min åsikt. Ni kan tycka vad fan ni vill. Men jag påverkas inte av vad ni tycker. Så om ni tänker sitta nu och kommentera. Oh my god, det är så jävla ful. Du borde ta och växa upp. Skolan är viktig ifall man vill ha jobb. Alltså, okej. Vi har fattat det nu. Vi vet det redan. Take a chill pill. Min granne spionerar på mig. Hon är typ en robot eller något. Nej, men by the way så köpte jag en borste från H&M. Det var en sån här shimmer powder brush. Och det är liksom sån här med, ni kanske inte riktigt ser, men den kostade 60 kronor. Och
den ska jag använda till highlighter eller till bröstpuder. Okej, det här kanske inte är rätt video att diskutera smink, men never mind. Jag hoppas bara att ni inte tar illa upp av den här videon. Men däremot, ni staten, ni ska ta jävligt illa upp för jag hatar er. Den här videon är till staten och till alla människor och till alla vuxna. Det är till de vuxna där ute. Ni som vuxna, tänk till lite. Jag vill bara att ni ska fatta någon gång. Så. Jag vet faktiskt inte riktigt vad jag ska prata mer om i den här videon. Ja, du behöver inte kommentera din åsikt för jag bryr mig inte så här jättemycket liksom. Jag påverkas inte av din åsikt. Så vi drar ut den här selfie-sticken lite. Ah, titta vad lång den blev. Titta. Den blev jättelång. Ja, men då kan jag ju sitta så här i resten av videon. Mm. Nej, men vi fäller in den lite. Så jag hoppas att ni förstod syftet med den här videon. Samhället borde faktiskt ta och tänka till lite för... Alltså, jag blir så jävla arg. Vi drar in den lite till. Hoppas att ni har det bra. Hoppas att samhället tar och tänker till lite och så att skolan liksom tas bort eller blir frivillig. Hoppas att våra läraren på min skola som tittar på den här videon, hoppas att ni förstår. För ni har fel. Jag tänker inte gå i skolan. Det är bara ingen idé. Till mina föräldrar som tittar på den här videon. Alltså sluta bara tjata. Det är så himla onödigt och det tar bara er kraft. Och jag slutar tjata om skolan. Ni behöver inte det. Alltså... Jag tänker inte göra något som förstör hela mitt liv. Jag tänker aldrig, aldrig, aldrig gå i skolan. Punkt och slut. Och till mina kompisar som tittar på den här videon. Fast som jag vet inte är mina kompisar längre, för de tycker jag är så koko. Ni får väl tycka vad ni vill. Jag bryr mig inte. Hej då, hoppas att ni vuxna skärper till er.